Samhall växer och vi på First söker nu affärsområdeschefer som motiveras av att göra skillnad för många. Vi söker dig som har erfarenhet av drift och vill utvecklas i din roll som ledare och bli en nyckelperson i ett väldigt viktigt företag. Samhall är världsledande på utvecklande arbeten som skapar nytta för medarbetare, kunder och inte minst samhället. I den här rollen kommer du att utveckla dina medarbetare och matcha rätt medarbetare till rätt uppdrag. Som områdeschef på Samhall ansvarar du för att utveckla relationen både med kunder och medarbetare, vilket ger dig ett omväxlande, spännande och operativt jobb. Du kan läsa mer om tjänsten på vår hemsida www.firstreserve.se. Välkommen med din ansökan!